idag hade jag tänkt att visa upp alla mina julklappar. Och som ni ser, det är jättemycket. Jag har aldrig någonsin fått så här mycket julklappar. Det är sjukt mycket. Men jag har firat jul med väldigt många år. Men innan det så tänkte jag säga att det är faktiskt julafton nu när jag spelar in det här. Alla har åkt hem, så det är sent på kvällen. Joakim sitter upp och bygger Lego, för han fick ju en Lego-berg-och-dalbana av mig i julklapp. Och den sitter han och bygger på just nu där uppe. Medan jag skulle spela in detta, och sen går jag upp och hjälper honom. Så här är då mina julklappar, och jag kommer visa upp dem noggrannare en och en snart. Och jag kommer inte att säga vem alla julklappar är ifrån i år. Alltså vilken som är från vem. För jag tycker det är bättre att inte göra det egentligen. Så det kommer jag inte att göra i år. Men jag har firat med väldigt många. Jag har firat med Joakims föräldrar. Jag har firat med hans bror, hans brors tjej, hans mormor. Sen mina föräldrar. Sen har jag fått från syskon och mormor och morfar. Så det är en del detta året. Väldigt mycket. Och jag är så, så glad. Och jag är jättetacksam. Verkligen jättetacksam. Självklart. Men nu går vi över till vad jag faktiskt har fått. Nu har jag tömt bordet här så gott det går för att ni ska se det som jag ska visa upp. Och jag står i köket, det är för att det blev lättast nu på julafton. Och så har jag röda duken för vi har haft julbuffé här. Så därför kanske den är lite smutsig. Men först och främst, jo just det, vissa saker är saker som jag och Joakim har fått tillsammans också. Så alla dessa sakerna är inte bara till mig, utan vissa är saker som vi har fått tillsammans också. Men sen har Joakim fått egna julklappar också, men... de visar ju inte jag, det blir jättekonstigt. Så jag visar upp de jag har fått och de som jag och Joakim har fått tillsammans. Så jag tror att alla är med här. Kan hända att det saknas någon, för vi har kaos i huset efter att vi har firat jul här. Men jag tror att jag har med allt i alla fall. Så först och främst fick vi ett paket med dessa. Jättefina. De här är så otroligt fina. Man kan göra dem till lite vad man vill. Man kan säkert ha dem till ljus. Cassie! Gå ner! Nej, gå ner! Gå ner! Gå ner! Gå ner! Åh, jag var så rädd att hon skulle välta dem. Hjärtattack! Alltså jag tycker de här är så, så fina. Jag älskar ju färg, och Joakim älskar färg också. Och han tyckte de var så otroligt snygga också. Så de här har vi fått. Det var i rosa, röd, blå och grön. Så de här ställer vi undan på en säker bänk så Cassie inte river ner dem. Nästa sak är chokladbollar. För det finns inte så jättemycket bakelser eller fika och så som jag kan äta. Men chokladbollar kan jag äta. Så jag fick ett paket chokladbollar. Sen har jag även fått ett halsband. Och det är ett halsband med en orm på. Jag tycker att den var jättefin. Det är en liten orm. Så gullig och fin. Sen har jag även fått den här, kan vi ta, stora här. Det är så att vi har ju önskat oss mest saker till köket. För det är det vi har behövt nu när vi har flyttat. Så då har vi önskat oss en flyttös. Så jag fick en flyttös. Och ja, den ska vi testa. Typ imorgon kanske, eller ja, någon dag. Vi har så mycket att testa så vi vet inte vart vi ska börja. Men vi har fått den, eller ja, jag fick den här, men... som jag säger, alltså mitt är Joakims också. Jag är en sån som delar med mig. Så det som är mitt, det är hans också, säger jag. Så därför vi blir det. Jag har fått en fritös. Sen också har vi knivar som vi har fått. De här har vi fått tillsammans. Ja, jag behöver inte ens säga vad vi fått tillsammans och inte egentligen. Men de här i alla fall, det är knivar. Och det är bra, för vi har inte så jättemycket knivar. Så det var behövligt. Och de ser bra ut, så jag hoppas att de är det också. Så de här ska vi ta och diska upp redan ikväll, tror jag, så att vi kan testa de här imorgon. Sen har jag fått lite pengar, och jag kan säga att det är från mormor och morfar, för att jag får pengar av mormor och morfar varje år. Och jag kommer inte säga hur mycket det är, för det kan vara lite känsligt, för alla får olika mycket och sådär, så jag säger inte hur mycket pengar jag har fått. Men jag har fått pengar i den här söta lilla påsen av mormor och morfar. Nästa sak är ett pussel. Jag och Joakim älskar att pussla, speciellt jag. Joakim är så här, han tycker det är skitkul i början, sen tröttnar han på ett pussel. Och sen kan det bli lite kul och sen är det tråkigt igen för att det blir för svårt. Och det tar väldigt lång tid. Men vi har fått ett pussel, ett jättefint pussel.
Så här ser det ut. Jag tycker det är så otroligt fint. Alltså jag älskar det här. Det är ett Disney-pussel. Så fint. Men vet ni vad? Jag tror att vi tar och zoomar in er lite så att ni ser lite bättre. Så här kanske. Nu ser vi nog lite bättre. Så här ser pusslet ut. Så otroligt fint. Och det är på 1000 bitar. Tror jag. Ja, 1000 bitar. Och det är det vi oftast pusslar. Sen det här kan jag faktiskt också säga vem det är från. Och det är för att det är från Joakim. Han köpte Lego till mig. Och jag köpte Lego till honom. För, ja, jag tror inte ni vet det här ens. Men jag älskar att bygga med Lego. Jag tycker det är jättekul. För jag älskar att bygga saker. Jag älskar att inreda. Och Totte, sluta! Han river ner sin pappas tröja. Han sitter så här för att få ner den på stolen. Jag tror att han vill ligga på den kanske. Den är väl mjukgostig. Ja, det är Lego Creator. Ett jättekult typ köpcentrum. Eller, alltså det är lite allt möjligt i ett skulle jag säga. För det är köpcentrum, det är något hus tror jag, eller lägenhet. Ja, det är lite allt möjligt. Det är frisör, det är tandläkare. Vad är det mer? Någon blomstergrej. Det är allt möjligt i den här. Jag tycker i alla fall att den var jättecool och det ska bli så otroligt roligt att bygga ihop. Sen har jag fått ett till pussel. Och det här pusslet är ett lejon. Jag kan inte prata för att jag börjar bli så trött. Det är ett lejon, titta vad gullig. Och det är Totte. Det här är Totte. Totte är ju då Joakims katt. Han ser ju ut som ett lejon. Så jag kommer kalla den här för Totte. Det är Totte. Enligt mig. Jättegullig. Sen har jag också fått den här. Det här är en jättestor klubba. Alltså det här var min barndomsdröm. Och ha en sån här. Och jag har inte sagt det till dem som köpte den här. De hade ingen aning om det. Men det är faktiskt min barndomsdröm var det. Att få en sån här klubba. Men jag fick aldrig det när jag var liten. Och det är då inte en stor klubba utan det är massa små inuti den här. Det är 20 stycken klubbor inuti, fruktklubbor. Så det ska bli väldigt spännande. Alltså vi kommer ha godis för typ hela året ut, alltså nästa år ut känns det som. För vi har så mycket godis efter julafton. Sen fick jag den här. Det här är, vad säger man, sköljmedel. Kallar man det för. Jag är inte jätteproffs på det här med tvätta ännu. Men jag tycker att det är väldigt kul. Jag har kommit på att det är riktigt, riktigt roligt. För jag har inte gjort det innan jag flyttade hemifrån. För att vi hade tvättstugan nere i källaren. Och det var för dammigt. Och så. Alltså, den var nere i ett berg. Och jag klarade inte av det på grund av allergi. Men nu så klarar jag av det. Och jag har kommit på att det är otroligt roligt att tvätta. Så jag har fått lite mer tvättsaker. Så vi sätter upp de här bredvid. Så det här har jag fått också. Det här är fläckborttagning och sen fläckborttagning. Så lite tvättsaker har jag fått. Sen har jag fått den här. Det här är typ en så här lite siden. Kallar man väl detta för? Jag vet inte om det är siden. Men jag kallar det för sidenmaterial. För det är åt det hållet i alla fall. En jättefin svart med rosa i kanterna. Så otroligt fin och den ser så skön ut också. Jättehärlig. Och så är det ett rosa band till här. Som är lite halvt knutet så. Jättefin. Den här kommer jag använda redan ikväll. Sen så har jag fått lite mer godis. Och här har vi då. Det här är underbart det riktigt är. Milk Chocolate Premium Truffle Peppermint. Alltså typ polkagris godis i denna. Och jag har inte smakat dem någon gång så jag har ingen aning om jag tycker om dem. Men förhoppningsvis så gör jag det. Och sen After Eight har jag fått. Och jag älskar After Eight. Det är så gott. Och sen Twix. Har också fått diskhanddukar. Jag tänkte att vi öppnar upp de här tillsammans. Jag har inte öppnat upp dem för de här fick jag när jag firade hemma hos mamma och pappa. Jag fick dem dock inte av mamma och pappa. Men jag fick dem när jag var där. Så jag vill inte öppna upp dem innan jag kom hit. För då tänkte jag att det bara hade blivit jobbigt. Och det här skulle vara så här extra fina handdukar. Och jag tycker de är superfina. Och det är behövligt. Och de matchar in så otroligt bra i köket. Så de här ska jag ta och tvätta redan imorgon. Så jag kan börja använda de här. Så sköna också. Ja, jag längtar tills jag kan börja använda dessa. Sen har jag fått lite ansiktsprodukter och sånt. Först och främst så är det Hair and Body Shampoo Basic.
Det här är från Maria Åkerberg och det är detta schampot som jag brukar använda. För det är det som jag tål och det funkar väldigt bra till mitt hår. Plus att mitt hår har växt jättemycket sedan jag började med det schampot. Så jag tycker verkligen att detta är jättebra och jag rekommenderar det. Men som sagt, alla schampon funkar olika på olika hårtyper, så är det. Men för mig funkar detta jättebra, så den här har jag fått. Vilket är så skönt, för min höll på att ta slut och jag tänkte jag bara, oh nej, ska jag behöva lägga pengar på det? För de här är ganska dyra. Och det är inte jättekul att lägga pengar på, men samtidigt är de ju väldigt bra. Sen har jag också fått en handkräm från Maria Åkerberg. Och den här har jag fått uttagen speciellt till min hy av en som kan det här. Som jag känner. Och hon sa att jag ska ha den här till min hy. Och jag kan säga att det här är det bästa som har hänt min hy. Jag har aldrig haft så bra hy som sen jag började med den här. Jag älskar den alltså. Det är samma sak. Olika saker funkar för olika hyer. Hudtyper. Ja, jag vet inte hur man säger, men olika saker funkar för olika hudtyper och den här funkar för mig. Sen har jag även fått en liten ansiktsmask som är en sån här pandamask som man lägger på ansiktet. Så den här blir det nog att testa kanske imorgon, tror jag. Den ser jätteskön ut. Sen har vi lite mer köksgrejer. Det mesta som är kvar är nu köksgrejer. Och först och främst var det grythandskar, vilket är jättebra för vi har inga som inte är jultema. Vi har bara med jultema på. Så det här var ju verkligen perfekt. Och de är gråa, snygga, matchar till vårt kök. Så de. Också en liten sån här form. Så man kan ha lite allt möjligt i. Man kan baka paj, man kan göra gratäng, man kan ju göra precis vad som helst i de här. Så det är en form och jag tyckte att den var så otroligt snygg också. Den var inte bara praktisk och någonting vi behöver ha, för vi hade inte en enda. Men den är också riktigt snygg alltså. Sen fick vi denna vattenkokaren, vilket är superbra för vi hade ingen vattenkokare, så det var verkligen någonting vi behövde. Så vi fick, eller jag fick en vattenkokare. Sen fick vi också den här och det är en percolator och varken jag eller Joakim dricker kaffe. Alltså vi tycker verkligen inte om kaffe. Inget vidare alltså. Men det kommer ju folk hit som gillar kaffe och då kan det vara bra om vi kan göra kaffe till dem. Så då kan den här vara jättebra att ha. Sen, de sista sakerna tror jag, men jag har inte missat någonting här någonstans. Men jag tror att det här var de sista sakerna. Så är det två stycken såna här paket med gosiga saker. Nej vänta, det är en sak kvar. Den ligger inte ens här, den ligger uppe och jag får hämta den. Det är två par gosiga röda socker och det är så bra för jag har slitit ut med några sådana här, så då kan jag slänga dem. Och jag lever i sådana här. Alltså jag älskar sådana här socker. Det är det bästa som finns nu. Och sen så fick jag en liten tomte. Titta vad söt. Ja, det var ju jättebra. Vi har ju inte jättemycket julsaker, så ja, det skadar absolut inte. Det är bra. Så har vi en liten tomte. Och nu till sista saken, jag måste bara hämta den. Yes, yes, vänta, kom hit! Kan inte du visa vad du fick i din 24 julkalender? Du fick en sån här paketkalender av mig. Jaha. Vad fick du i 24? Denna. Ja, visa ryggen. Ska vi hjälpa här. The King! Oh ja, och det är en där bak där. Och så har jag den här. Ja. Tufft! Så de har vi på oss nu. Men sista saken som jag har fått i julklapp, det är ett mjukiset. Och det är en mjukiströja med ett par mjukisbyxor som jag faktiskt har på mig nu. Och det här levde jag i igår och hela morgonen idag. Så det är vad jag har fått i julklapp. Och jag hoppas att ni alla haft en super super bra julafton. Även om ni kanske inte firar jul, så hoppas jag i så fall att ni haft en superbra dag. Och kom ihåg att julafton handlar inte om presenter, vad man får i present, hur många presenter man får. Det handlar inte om presenterna. Det kan bara vara en kul grej för väldigt många. Att man kanske gillar att ge bort presenter och vissa gillar att få presenter också. Och där dog kameran mitt i. Men det viktigaste är ju umgänget och så. Det tycker i alla fall jag, att umgås med sin familj. Men jag hoppas att ni har gillat att titta på den här videon. Så får ni ha det så bra, så ses vi i nästa video. Och glöm inte bort det viktigaste av allt, som är att sprida kärlek såklart. Hejdå!